kände publiken så applåderade. Och det var helt fantastiskt. Jag kände bara att, oj, det här måste jag utnyttja. Det här måste jag komma ut med nu. Det är något som alla borde få veta. Att vara hundvärkare är liksom... Det är ganska roligt. Men det är en grej som jag inte kan förstå. Det som dränker mig, se vart kommer det ifrån? Är det änglar som låter skyar falla ner? Jag orkar snart inte mer. Jag är en urvandare, det händer när som helst. En urvandare, och så får man där och själv. Vänta lite bara. Är ni klara nu? Ja, han var mannen för mig, visste direkt. Jag ville vara hans tjej, han flyttade in. Jag trodde allting var rätt, men sen kom hon.